kompisar att gå på det. Jo. Sen är det väl, spelar inte Everton till Wolves nu i alla fall där? Jo, om en halvtimme. Nej. Oh, jävlar vilken hamslam. Det där ska jag fan kolla på repris. Ja. Jag drar en okej. Arbo. Hello. Jävlar vilken hamslam. Hey, det där måste jag spela för Everton från start. Ivobi också. Jävlar nej. Ivobi. We all love you Ivobi. Ivobi. Jävlar. Nej det där måste jag, måste fan skicka detta till er. Det där var en helt jävla sjuk hamslam. Jag vet inte hur man uttalar Ivobi då. Ivobi? Ivobi. Nej. Ivobi. Just det, han var ju fan från England på FIFA, så han bytte han till Nigeria. Undan om det berodde på hudfärgen. Oj. Det gjorde det säkert. Snart ser man så här, vi går över stil. Ja. Vilken jävla hamslam. Alltså han bara körde över han. Man arresteras för rasism. Skicka till dig också Viggo, du har ändå inget liv så att... Okej. Okej. Greenwood alltså, jag älskar han. Jag älskar det också. Nej. Jävla alltså, hård det är man. Så drygt. För jag hade ju köpt in Buffon. Och Tibbe köpte också in han. För mig står det, han lägger av sig säsongen. Men jag gjorde 2-årskontrakt. Och Tibbe kan förnya hans kontrakt tills han blir 45. Man, han går nästan, han är nästan 87 nu för mig. Han går upp i rating. Buffon. Ja. Fan, upp i rating. Adrian, kolla den där fina hemslammen. Som Diego Jota gjorde. Nej. Jo, den var assnygg. Alltså han käkan. Jag vill inte. Det var ingen fråga. Nej. Håll käften, jävla äckor. Här är vi ännu 20. Oh. Men Nella, du är Viggo. Du verkar lagt dig sent när du vaknar så här. Alltså, sent. Ja men alltså det var jättekonstigt för att... Jag la mig ändå ganska sent. Det var typ 3:30. Men alltså jag i, vad heter det, i förrgår i fredags så la jag mig alltså typ vid 4. Nej, det var typ 2, men jag kollade serien till klockan 5. Och då vaknade jag, vad fan var det? Vid 12 tror jag. Till 12 eller 11. Nej, 11 vaknade jag. 11 vaknade jag. Du vaknade asent då. Jag vet inte varför, men det kanske var för det var så jävla, vad heter det, tråkigt väder, för det brukar inte sova länge när det är så jävla skitväder typ. Jag fattar, hur fan orkar du, hur fan ska du ens lära dig att gå upp typ såhär vid 7 eller? Det gör jag, jag är inte, vad heter det, trött då. När lägger du på vardagar då? Typ, kanske, det är olika, men typ senast typ 12:30, men jag brukar inte lägga mig så sent. Jag brukar inte lägga mig typ vid... halv, eller typ 11, kolla, sen går och kolla serie. Och så sover alltså, jag vet. Jag lägger mig fan typ såhär 10. Men jag kan inte somna. Och då sover jag direkt skitar. Det är bra med mycket sömn. Men det räcker typ med 5-6 timmar. Ja. Jag möter Arsenal, den här matchen kommer jag spela tror jag. Man vill inte torska mot Arsenal. Nej. Nej, vi spelar... De som inte har så bra form nu. Viggo kör ju på ultimat, vet du. Ja. Jag hoppas jag, Viggo. Du kör på ultimat. Ja. Eller vilken svårighetsgrad kör. Legendarisk kör jag på. Vet du, här vi kör på semipros. Jag vet. Men det är därför det. Men det är roligt att köra, för då är det svåra matcher. Ja, jag vet. Semiprovs är ganska svårt. Ibland när jag möter sådana till delar som ligger sist och inte har vunnit någon match, då kör jag kanske proffs. Nej, amatör. Då,
Då måste jag lägga upp 100 på allt jag har och 0 på deras. Jag brukar fråga Olle Lito om han kan spela mina karriärliga matcher om det är en viktig match. Ja. Men vad händer nu? Jag brukar fråga min mamma om hon kan spela. Hon brukar säga ja visst. Malaya. När ska ni köpa FIFA då? Jag ska förbeställa det snart. Typ om en vecka kanske. Ja men. Då har vi den förbeställt där. Nej. Släka mig till något. Släka. Tänk om vi körde pro clubs. Oh. Ja, kom till nu är karriärläget på gång här. Men lägg på Pontus Jansson. Vi körde. Aha. Ja, Adrian, vi körde kupp. Vi kom till semifinal. Ja, vad sa jag? Jaha, ja. Fast inte på Ostbokshus. Nähä. Jag var inte med där. Och det, alltså, du måste göra så någon annan. Alltså, typ. Jag kan, eller så här. Att den är öppen för vänner eller någonting. Eller att Adrian kan acceptera. Så att, alltså, jag... Så det går inte. Det är det. Men jag sa att det är öppen för vänner, för annars kan vi inte jojna den. När vi måste byta till våra pro-clubslag. Du menar den du sitter bänk på? Nja. Jag såg ju Palace, de var ju jättedåliga. Och jag sålde Weigl precis. Men jag visste inte man skulle göra den så här öppen, för att förut vet jag, sa vi att vi skulle stänga igen den så inte fler kunde joina, så de kunde köra massa matcher så här. Så vi kickar massa och så stängde jag igen den. Men jag kan väl öppna upp den sen efter matchen. Eller nej, inte efter matchen. Så länge nu. Jag öppnar upp den sen. Eller så bara gör du så att typ Mattias kan acceptera mig. Ja. Sen kanske inte en eller alltid är där. Mm. Han är ju online mer än. Ja, han ser fast han sitter i fan och kör FIFA. Här blir det klart Premier League specialis. Jag vet. Jag sålde mina Cardiff-spelare till dem. Fan, de var inte på fanns inte på marknaden. Han sålde, han köpt. Fast ingen Cardiff-spelare på marknaden. Jag vet, nej. Det är klart det fanns, men inte typ målvakt fanns det inte. Alltså, nej, nej, jag köpte. Testas... Nej, det är klart Filip Andersson fick köpa målvakt för 40 000, tror jag då. 40? Ja. Och det var en silverspelare, men jag snipade han för 15 centimeter. Vet du hur mycket han kostade i vanliga fall? Han kom upp, jag satt i typ i 20 minuter, tror jag. Han kostade 60 000 egentligen, men han kom upp på 15. Det dock var City SPC:n dyrast. Oj. De var skitdyr verkligen. Jag började köpa en silverspelare där också för typ 40 000. Fast då hade jag ju, då hade jag ändå typ massa kanske som min brorsa packade Mané tots åt mig. Sen packade jag massa då också för att det var så jävla lätt att packa bra spelare. Övergång bekräftad. PSG köper in Rashford. Mass. Åh, 40 miljoner. Och någon har kommit upp att jag är live än, för datum buggade så att det för mig står att jag har noll tittare ändå, så jag själv in i streamen så här för mig själv. No. Men jag kan ju vara lonely också, det kanske är det. No. Det är ju det. Släg min revhås, släg min revhås, nej. De kommer göra på FIFA så att när det blir förlängning så kommer du ha ett till extra byte. Som är verkligheten. Jo, det är så. Det var ju bra att de fixade det, har jag sagt förut. Det är jätte efterlivet, varför du inte få det? I alla fall, du borde få ha det för Champions. Jo. Fyra byten ifall du... för länge. Det är ju nice om man vill ha mycket utspel och spela på karriär, så kör man i förlängning alla matcher som går. Och mycket varå? Alltså man vill att ungdomsspelarna ska få spela mycket. Då kan man ju köra förlängning flit. Och sen byta in någon.
Ja, och kan man. Det är jättesmart. Det är typ såhär 5000 IQ. Man ska ju så smart hår för exempel, men det var väl nice. Du var tyst. Ja, jag kommer snart. Tja, Lukas Vetto. Vem fan är på innebandyläger, man får fråga? Innebandyläger och kolla på Viggo stream. Exakt. Då ska du ha innebandy stream. Det var nice om de får in typ nästa karriär, man kan skriva typ 9-årskontrakt, för det går ju på riktigt. Ja, det var det jag sa till han innan. Jag höll, till Adrian, jag höll på att skriva kontrakt och jag bara, de borde ju egentligen sätta så man kan göra 9 år för innan Nacky Williams gick ju på 9 år. Så. Jag är hemma nu. Jaha, fan vad fet där. Är han hemma nu? Är det Österrike? Jävlar vad snabbt det gick. Är du Österrike redan? Du fick ju fan... Är du i Österrike? Nej, inte Lukas. Är du i Österrike nu? Jag hade ju fan sommarlån nu. Ja, vad gör han där nu? Men alltså, det blev ju nyss... Sommarlovet tog ju nyss slut. Ja, det är fan ganska sjukt om man kan få ledigt så här att direkt skolan börjar. Ja. Skoja, jag tänkte väl. Jo. Oh. Jag är ju i Ryssland nu. Jävlar vad tråkig match. Om man kollar på höjdpunkter så var det enda som hände var att jag gjorde mål i 3:e minuten och sen gjorde deras målvakt en räddning. Det var allt. Oh, 2 höjdpunkter på en hel match. Fan vad tråkig match. Det var astråkigt. Min vänster ytterback fick mig åt match. Det var inte ens han som gjorde målet. Vad fan gjorde han? Aj, nu har jag Ja, okej. Okay. Gött, Holga. Jag känner med så. Då åker du hem till Tibba alltså. Vadå, vad är han någonstans? Nej, jag skulle åka till Danmark om 2 veckor. Är Tibbe där? Nej, han bor i Malmö. Han var ju fan och fan båt typ över dit. Till Danmark. Ibland. Okej. Okay. Kul att veta. Ja, oh, jag är pedofil så jag kollar på sånt. Oj. Ja. Det är lugnt, jag förstår. Oh, jag har så jävla mycket glass. Min mamma har köpt så här 20 pack glass. Mm, jag har Daimglass ute. Fast inte så här med en snusglass, men smakar exakt samma med dessa kulglass. Snusglass? Ja, exakt. Okay. Vadå? Nej, men det var så här, det var typ 5 av så här, alltså det var 5 olika glassorter och så var det typ så här 3 av en, 5 av en. Det var i alla fall 20 glassar. Det var det är asgott jag ska äta. Jag åt en glassbåt innan och kanske ta en till sen. Det är väldigt gott. Min vad sa du? Billärare var i vänta, vad sa du? Min billärare var i Alperna denna vecka. Och två andra lärare ska utomlands om en vecka. De är så jävla feta och så ledigt direkt efter sommarlovet. Jo. Det är väldigt fett. Ja. Ingen av mina lärare åker typ utomlands. Alltså så här, de är alltid vad heter det i skolan. Jag, ja, typ, de har jag, och de är typ aldrig sjuka heller. Nej. I alla fall inte mina NO-lärare. De är fan aldrig sjuka. Mina NO-lärare? Ja, jag har 4 stycken. Vi har en lärare till varje ämne, så här biologi och sånt. Va? Ja. Det. Jävlar. Och vi har en lärare och det är allt, tror jag. Jag är inte säker. Åh! Oh! Vad händer? Åh oh, jävlar, vilka räddningar jag befann. Jag pallar inte med jävla utköpsklausul. Får vi förnya oss kontrakt? Åh, jävla äckliga.
Vill du vara mitt päron? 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 Mitt päron, mitt päron? Så kan du vara mitt päron. Nu har du haft sådana då... De har fan en helt ny trupp, det bara som... Awesome. Oh, Greenwood! Oh, 1-0! Nej, det var inte Greenwood, det var Geba min! Åh, oh, jävlar! Ska tagga till AIK-matchen nu. Ja, ha det bra. Lycka till, Djurgården. Ursäkta, vem? Vem sa du? Vad sa jag ens? Du sa Gabamin eller någonting. Ja, hörde du inte det? Säg det en gång till. Nej. Då kommer du bara ordrätta. Och det är där jag inte vill. Okej. Okay. Är det han CDM i Everton? Nej, eller han är Barcelona som är... ljus. What the fuck? Vad fan är det du menar? Ja, det finns en spelare, en målvakt som heter Herve. Det finns ingen fotbollsspelare som heter Viggo så här på FIFA. Tror jag inte. Jag kan säga. Jag är för cool för det. Oh, förstår jag. Viggo, nej. Jag kan söka på mitt man. Det tror jag inte, det är ju ännu mer sällsynt. Jo, eller Pablo Hervias. Den heter jättemånga här. Det är någon som heter Andreas då, det heter jag emellan. Ja. Andreas Granqvist. Det finns jättemånga som heter Andreas. Gött. Alltså kissmånga. Alltså jävla ja, Adjan har ju namn, Adjan. Han har ju Liverpool-målvakten. Som är väldigt bra. Ja. Jag tror han också. Adjan är lika bra som namn under Liverpool-målvakten när jag bort sig. Ja. Men vad är det för plats? Biten, alltså har lite vilka pengar har jag? Jag har 26 miljoner, då kan jag köpa dem mer. Känner en bättre... Jag har en så bra som inte är dålig. Alla 46 i max vart hade livet han spelat. Försöka en ny mittback då, känner jag. Känner du? Känner jag? Jag har någon beast mitt i backen. Marcos Rojo, eller han är inte så då. Musashi, där kan jag ju se. Mustafi, kanske? Mustafi, ja. Funkar. Varför inte, liksom? Phil Junes. Phil Fjun. Då borde du köpa in den högerbacken jag köpte. Som Tibbe tipsade mig om. Han kan spela, vad heter det, högerback och vänsterback. Vad fan heter han nu? Han har en jävla typ, han är typ dans tror jag han är. Han har skitkonstigt namn. Jag tror det är det Mejle. Början på M. Ja, så jag det. Han vet inte, berättade Tibbe att han hade haft han på två karriärer. Han kanske blir typ 95 rate up. Nu då? 95 rated och han är redan 83 rated för mig. Han går upp i rating så jävla fort. Han är högst rated i laget. Jag ligger typ 7 i Premier League. Så bara, visst, det kan väl kolla om jag har haft allt jävla i matchen, visst. Men, nu då? Kan unga spela några mål? 2-0 i 90, alltså det är så fint. Dansk högerback alltså. Jag tror han är dansk. Kan du kolla? Kan du kolla vad han heter? Inte. Malele, eller fan du sa, det är nog han. Ja, oh, Malele. Nej, jag vet vem det är. Jag har gärna haft honom igen. Men nu kan skada väl inte Tony? Jo. Här har vi han. Malele. Men 95, alltså sist när jag hade han blev han typ såhär 82-83. Ja, då
Vem är jag? Tränar du han då? Ja. Men du måste komma och byta övning på honom. Varför det? Ja, det är inte bra att ställa samma sak alltså. Nu börjar solen skina upp lite här så att det ser samma. Rätt ljus ut. Okej, jag tänkte på att köpa Alltså just United är skit det. I det här karriärläget. Vet, de förlorar mot Burnley med 3-1 på deras hemmaplan typ och sånt. Men du kan ta det då. Ändå så ligger de 9. Nej, ligger 7. Liverpool ligger 8. Everton leder. De ligger 1. Tottenham 2. City 3. 4. Chelsea. 5. West Ham. 6. Wolves. Vilka ligger längst ner? Arsenal ligger 17 plats. Newcastle sist, Watford och Fulham. Jävlar vad rötet. Vi köper bara den dyraste tränaren. Eller så här, scouten brukar du också göra. Ja, 3 stycken. Åh jävlar, det här kan kosta 4 miljoner. Jag möter ju Manchester United nu, helvete. Vi går all in för det här. Pengar och läring, det går bra nu. Okej, vi kör den här. Men om det är en fransk typ om det är en fransk så här scout, ska man ta den i Frankrike? Tror du det blir en extra bra då? Alltså, jag vet inte, det var det frågan av den. Eller om vad sa du igen? Säg igen, om du var från Frankrike. Om jag har en fransk talang scout, ska jag ta så att han söker i Frankrike då? Ja, kanske blir har bättre. Inte jag tänkt på att prova det. Ja, alltså, ska det inte. De i Frankrike är också bra. Så, den här killen är från Italien. Då kan vi väl sätta han i Italien. Vi ställer upp så här igen, tror jag. Och sen har vi en från Slovakien, men han tänker inte ta i Slovakien. Han tar vi... Sverige. Adrian sa att han fick 3,94 ratare spelare när han sökte Argentina. Ja, jag brukar få 94 i Brasilien egentligen, men inte den här gången, då är det riktigt skit. Nu möter jag United där som leder. Romero spelar istället, det sker inte kvar i laget. Och vi är 1-0, men de gör 1-1 direkt efter, fan. Men de alla andra bra inne. Kom igen då, gör 2-1 snabbt. Nej, Martial gör mål på straff, fy fan vad riggat. Kan inte lika, då är det bra. Jättemot och Fernandes, så jävla bra. Håll i. Och det blir 2-2 mot United, det tar jag. Jag ligger nu 7-1 alltså. Jag kan fan komma upp till femte platsen om man vinner den här. Jag är 90-rated tränare. Jävlar, 75. Gud. Fast det är buggat här typ. För jag vann ligan med Wolves, jag var 59. Och då var en av målsättningarna. Ja, du måste ju liksom klara andra målsättningar också. Ja, men hade jag gjort med ungdomsspelare typ. Okej, får vi godta den här då? Så. Åker du här? Fan vad kul om ett fotbollslag i verkligheten, typ såhär Arsenal hade ju alltså gjort en challenge fast i verkligheten att de kör ett karriärläge med Arsenal och såhär första transferfönstret och typ någon budar på Aubameyang så måste de sälja Aubameyang. Och så gör han det på riktigt sen också. Ja, det var det jag menade. Vadå? Att ingenting, det var jättelångt. Ja, det var jättelångt förklara. Ja, det var... Nej, det var bara lite grädde. Grädde på moset liksom. Ja. Nu har de någon budar och sen måste man... Men hör, kolla streamen så han orkar inte förklara. Det är för oss. Ja, då kommer du tappa bort. Var är... Jag vet inte. Lack, vad ska du göra? Lack, vad ska du göra? Vad ska du göra?
Är du fortfarande sjuk? Ja, är det typ. Alltså hela min klass är typ förkylda. Men jag är fortfarande så snorig och jag har jävligt ont i halsen. Det är väl någon av er som har smittat alla. Fast hela min familj var sjuk förut också. Nej, vår klass är väldigt fint. Ingen är sjuk typ. Jo, min kompis har lite ont i huvudet. Och lite ont i halsen. Man gick hem. Och vi är rätt, sen min familj har inte varit förkyld, så det är ingen. Jag blir sällan sjuk. Så jag är jättesvårt att bli sjuk. Det är svårt att bli sjuk när du redan är sjuk. 1-1 mot Watford ändå helt okej. De var hemma på något sätt. De låg ju näst sist. Det är inte alls bra. Ja just det. Det fanns sant. Okej, då var det inte bra. Vadå? Jag spelar 1-1 mot Watford. Nu är det FA-cupen. Är det två omgångar i omgång 3? Bromma pojkarna vill låna min spelare. Han har visst tagit. Alltså jag vet inte om han alltså jag måste typ spela den här, men inte så bra lag, men jag vet. Vilken lag är? Vad heter de? Barnsley typ. Ryssland. Okay. Barnsley. Men alltså är det två omgångar i FA-cupen eller kommer jag bara åka ut nu om jag vad heter det förlorar här direkt? Tror inte. Jag tror det är två omgångar. Kolla i kalendern vad ser. Nej, det är bara... Vi kan eller? Inte förlora hemmaplan mot Spall. Aldrig. Nej, det är en omgång. 2-2! Är du sjuk? Det kan bli 2-2 mot Spall på hemmaplan. Alltså, det där är asdålig, grabbar. Era... Alltså, nollor. Fan vad dåliga mina spelare. De suger banan. Men alltså det här är jättesvårt, jag vet inte vad jag ska göra för att det är såhär, det är inget bra lag, men de kan lika gärna skrälla och vad heter det, vinna emot mig. Men de är hemma på. Håll käften och styr era match, fan. Alltså fan, jag måste komma långt till den målsättningen vi kör upp ändå, skitsamma, simulerar vi här. Nu måste vi vinna. Jag måste kolla lite vad jag har för målsättningar. Scoutingsgren håller jag ju på, det vet jag. Står såhär, kommer yes, topp 6 i Premier League, står det säkert för dig, Elvin. Jag är Serie A. Jag vet, men tänk så skulle det stå. Ja, det är alldeles sjukt. Ja, sluta i mittenskiktet i Serie A och sen gå till kvartsfinal i cupen. Och sen värva 4 spelare till, i din ungdomsakademi med följande positioner. Ja, vi har ju målvaktsback. Varför? Jag var med 2-0. Jag trodde de gjorde mål i slutet, för det var en som gjorde mål i 87:e eller 86:e. Det där tycker inte jag. Okej, kom igen nu. Vad fan är det? Vad har de sagt att jag ska landa i den här säsongen? Vi ska kolla här. Sluta i mitten skicket. Jag har ju plats 8, så att det är nog lugnt. Jag ska ta mig till Europa League, står det. Ja, men jag har bara kört en säsong också här. Men kanske därför. Så vad är det för jävla lag som vill ha något spela? Jag ligger 7 just nu, så att... Omöjligt är det inte. Men då måste vi vinna mot Newcastle. Kom igen nu. Hemma mot Newcastle. 1-0 efter en minut, bra. De får en skada, ännu bättre. Han byter inte, så vi tar 2-0. Kan det bli mörkt igen här, helvete. Vi leder 2-0 mot Newcastle. 3-0. 4-0. Han gjorde hattrick, David. David, inte fuckat jag från. Han är inte som Roffe. David, jo. Han är kung, Real ville köpa. Jag sa nej. Ja, yeah. Vart ligger den? Är det någon i vårt lag som ligger med i skytteligan här? Ligger med dig? Ja. Ingen i mitt lag är fan med i skytteligan. Viggo. Ja. Det blev bättre oerhört när jag mötte Fulham i FA-cupen. Då fick man så här omspel. Va? Stod det att det var oro? Ja.
Va? Jag sa att det var oro för att... Eller va? Omspel. Ja, jag tyckte du sa att det var så här. Jag tycker så. Det var oro så att ni fick spela om matchen typ sen. Du störd. Tack. Ja. Vi lärde mig 3-1 här, de gjorde 3. Vädret var dåligt. 4-1. Och David har gjort 2 mål den här matchen. Kungen David. Ni kan sälja den efter säsongen om jag vill. Hej, hej, hej. Fan, alltså, jag har inte skador. Yo, länge är han skadad? Yo, man kan i rövålen, man kan i rövålen, man kan i rövålen. Alltså. Hej, hej, slicka mig in, hej, hej. Om du vill vara gay. Så måste du ta mig. Oh yeah. Slicka mig. Såja, vi vinner 2-1 mot Udinese. Lasagnen kunde inte göra stilen. Åh nej, just det, måste göra, vad heter det? Fylla på nya kontrakt och sånt. Fylla på? Ja. Lilla du, mina bollar. Gillar du när man sitter i vardagsrum och säger det där? Det är lugnt, jag är ensam hemma. Det är lugnt. Jag klarade det, men kampanjen är väldigt rolig. Jag klarade det. Jag klarade det. Hitler är med i storyn. Jag vet. Men det är säkert slutet. Ja, men det är jag får med det handla om att du ska döda honom eller något. Ja, men det är ju andra världskriget så antagligen. Ett ägg. Nej, det är väl första. Nej, jag borde kört mot Napoli, vilket ägg jag är. Och de är 1-0. Nej, kom igen, knabbar. Ja. Ola Conny. Ja. Alltså. Jag älskar också. Kom igen, vi kan inte förlora. Kom igen, någon steppa upp. Så, jag boll i 1-1. Snälla. 2-1, jag 2-1. Eller håll det, bara håll det. Bara håll det, grabbar. Håll det. Okej, 1-1. Det är ändå helt okej. Det är helt okej. Spelar Arsenal halv 6 eller vad var det? Halv 6, ja. Då ska jag dra iväg och kolla. Det är 17.30. Oh, alltså, hoppas det är en bra match och inte så tråkig. Ska ni kolla på min... Mm. Ja, på din punkt. Under matchens gång. Bra. Ja. Det är väl inga problem med det här, va? Bra. Nej. Såklart. Annars hade jag fått tag i någon hårdhandskarna på sig. Klart du ska. Ja, inte ens fråga. Så vi drar en simulering på den här matchen. Men det är ett jävla fett. En simulering. Varför vill han spela? Simulering. Klicka mitt här hår. Klicka mitt. Alltså, helt bra du. Hejdå. Och så med så. Nej, nu måste jag. Nej, han ska dö. Streamar du? Ja, det gör jag. Gött. Nu kör vi Atalanta borta planer. Där har vi Wolverhampton. Kom igen, grabb. Så är Jota 1-0. Kom igen. Så är det, vi minus 2-0. Vi skippar och vi vinner med 3-1. Nice. Bönor. Vita bönor i mitt rövhål. Ja, jag älskar det. Nice. Släka mina
bönor. Slicka rent min rand, ja, och slicka rent min rand. Marcelo har gått till Arsenal. Det hände ju nästan, det riktades ju på riktigt också förut. Nah, nu ska vi se om det hjälpte och dra med de länderna som då vi scoutade. Vi börjar med Ansonic Argentin. Jag kan ju spela Kärla har dålig potential, 58-80. 61-83, 63-87, 64-88. Den var skit. Den bästa var 64-88. Fan vad dålig. Det är ju inte värt att ta dem, va? Nej. Är Roffe snabb? Ja. Vi kör. Så där kör vi istället. Roffe 27 år, men jag ska på en nytt kontakt för att han fortsätter ändå. Han mår man inte hög rating. Fan. Han heter inte Roffe, men jag kallar honom för Roffe. Han heter Roof, typ. Roffe, ja. Vad har vi? Åh, jävlar, den här kan 94 potential. Och den här kan jag också 94. 94. Tre i talen som är 94. Tror du det hjälper att lägga dem i så här det landet som de... Ja, du fattar. Kontraktera spelaren. Har du, är det 18 december? Jag, 18 december. Eller så var det för mig i alla fall. I 18 december blev jag tvungen att göra förnya kontrakt med 7 spelare. Tibbe var tvungen att också göra det, fast med 8 spelare. Ja, nej, alltså jag menar scout här. Men... Ja, det är kan där det blir nu. De visar upp alltså, de här scoutspelarna som jag vill egentligen ha, jag vill scouta dem lite till. Och hur gör jag då? Du låter dem bara, eller hur menar du, har du klickat in på dem så att de är klara så här då? Nej. Flytta upp till A-lagen, eller inte flytta upp till A-lagen, men när det liksom står månadsscoutar och så klickar du på dem så står det typ kontakta spelare. Ja. Ja, om du låter dem vara den, då kommer det stå, innan du flyttar upp till A-laget kan du bara låta dem vara, där ska man hans potential gå upp mer. Okej, okay, kontakta dem. Kommer det komma ett meddelande att han vill gå vidare om inte du tar in något typ snart. Men det är lugnt, det är typ efter 3 månader. Så det behöver inte kontraktera dem nu? Nej. Det gjorde inte jag. Då går potentialen upp snabbare. Det står bara en månad, eller? Eller jag vet inte. Nej, skit i den. Vi bara låter. Åh, shit, fan. Och så har vi sista gammal, den här fransmannen. Den här kan jag redan ta bort. Han har 76 potential. 89, 81. Åh, 93. Vill du se kan vi hitta en halv och så bara säga till. Om du vill slägga mitt en nas så är det bara att säga till. Kan du säga till? Ja, det kan du. Kjev och Verona borta plan. Vad skulle Adrian egentligen glömde bort? Mm-hmm. Vi bara skippar och vi vinner med 2-0. Vi ligger trea med samma poäng som ettan. Nice. Åh, wow. Shit, vilka länge, Jesus. Avföring. Du slickar ditt eget, din egen avföring. Du börjar klunka. Jo. Imorgon har jag fan ett packat schema, jag har 2 träningar tisdag och torsdag, sen har jag 2 matcher på helgen. Så att... mitt första förbundskaptensbud, Norge. Jag vill ha Sverige med sig att köra. Jag fick Indien, jag godtog det. Men det var inget roligt. Vad var det? Det var 9 kickande lagar som heter Sing. Sing? Ja, Sing med H sen.
Alla. Eller ja, hela typ starten hon hette Sing. Och sen har på bänken. Jävlar. Alla är bröd. Ja. Ja, det måste ju jävlar. Ja, nu möter vi typ det sämsta laget i ligan. Och de gör 1-0. Men bra, vi är 1-1. Och vi skippar. Proffe. Och vi vinner med 3-1. Ja, vi ligger 1-a nu. Samma poäng som Lazio 2. Vill du slicka mig där? Men som är så. Fan, det är skola imorgon, jag pallar inte. Den här helgen gick för snabbt. Ja, den gick skitfort. Fredagen gick svinfort tyckte jag. Ja, fredagen gick asfort. Sen lördagen igår, den gick sådär. Jag hade ju match, men alltså. Den här dagen är inte så fort än så länge. Eller vad är klockan? Nej, inte jag. Ja, du vaknade nyss. Exakt. Då borde den ha gått asfort om man vaknar nyss. Det är redan 3 och du har varit uppe i typ en halvtimme. Ja. Det är lugnt. Kan du slägga mig den här håll? Ej, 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 kan du slägga? Kan du slägga, slägga? Kan du slägga, slägga? Så ja, Jimenez straffmål och vi skippar och vi vinner med 2-1. Kan vi få en round? Bara hur fan har han frispark där? Alltså det hände inte mycket i den här matchen alltså. De har lite mer press än mig då. Och jävla Everton gjorde 2-1 mot Wolves. Nej men du, Everton leder ligan här för mig. De är skitbra, de vinner mot alla. Nej, alltså jag menar verkligheten. Va? Redan? I vår gjorde mål. Det har gått 12 minuter. Och det står 2-1. Ja, Richarlison gjorde första mål. Moise Keane assist. Sen gjorde Wolves 1-1. Och sen gjorde Iwobi 2-1. Jävlar, det var ju som med Tottenham. Vilka var det? Var det Tottenham City? När det blir mål direkt efter. Ja. Var det typ inte 4 mål på typ 10 minuter? Jo. Den matchen var fan sjuk. Det var något sånt sjukt, ja. Men alltså, jag tror att Moise Keens debut som starterspelare har redan gjort en assist. I var Vobis inte det Champions debut också, League de mötte varandra, eller var det Premier League? Jo, det var Champions League. Ja, det hände inte mycket när matchen, alltså shit. Moise Keen kanske man ska köpa in till karriärläge, kanske. Jo, han har ganska hög potential, han var typ 89 tror jag. På mitt Atlanta-karriärlägen hade han en gång, sen sålde han. Ajax ledde också 2-0. Vilka möter de? Men, nej, de möter inte jävla ex. De nedde inte ens holländska ligan, vet du. När jag kollade sist. Ja, men de har inte spelat lika många matcher som alla andra. De har spelat minst match. De har spelat 3, medan det finns vissa lag som har spelat 5 matcher. Aha. Men jag ska se hur ser det ut. Jag tyckte AZ i alla fall, de heter typ alltså. AZ ligger 6. Ja, då har de ju, jag kan kolla. De ledde förut. Fast de är ganska bra med 2 vinster än oavgjort. På 3 matcher. Det går ändå bra för dem. Ajax går bra för PSV också, 2 vinster än oavgjort. Det är fint. Vad har vi för mer matcher? Malmö leder mot Kalmar. Kalmar fick rött kort i 9:e minuten. Matchen mot AIK. 0-0. Har det hänt någonting om man liksom tänker så? Oj! Nej, mål. Men kolla vilken räddning av Jesus. Jävlar! Vad är det för räddning?
Men alltså fy fan vad BS mål. Av en sån sjuk räddning. Så kan han gå och knulla den där tränaren också. Såklart. Med en byte kanske. Nej, vi skiter i att byta. Maria gör det mål. Ja. Va, fick ju frispark för det där? Jävla gött. Nej. Ja, han är skitvård på frisparkarna, Kenan. Det har man. Alltså fan, jag provar skjuta här, men jag tror inte den kommer gå in. Oh, det var okej, det var ganska bra frispark. En låg frispark dock, men... Fan också, vi bytte in Robert så fick vi en god. Här har han då. Nu då, men skjut. Jävlar, har du sett Liverpools lag i FIFA 14? Nej. Eller alltså så här, om man tänker ratings, aldrig som var 63 ratad. Aldrig som är Liverpool? 60. Nej, men det var så här om man hade lagt in dem, då blir deras lag idag. Alltså det var, den bästa spelaren då var Milne, han var 81 ratad. Mané 69. Robertson 61 ratad. Han spelade i Southampton då, Mané. Eller kanske inte då, men jag vet att han gjorde det i typ 15 år då. Han var helt sjukt året då, i Southampton. Ja, ganska bra faktiskt. Van Dijk 72 rate. Det ger dem time waste, det är sönder. Van Dijk var lika högt rate som Matip. Hallå, har du sett att... så 18 september så kommer webbappen och Team of the Week 1 på samma dag, tror jag. Så webbappen i FIFA. Nej. Det var 20 sen dagen efter 19 september kommer EA Access, då får man ju 10 timmar. Sen vad heter det? Dagen efter det kommer Companion App. Man kan vara inne på mobilen. 24 kommer pre-order release, alltså om man så här pre-ordrat det 3 dagar innan. 25 september Team of the Week 2, och sen 27 får alla spelet. Och det kommer Once to Watch släpps och Play of the Month släpps då. Nej, men du är fin som du är liksom. Så fan kan inte in i mål, det är 10 minuter kvar, de leder med 1-0. Alltså deras mål också BS. Jo, precis. Det skulle sätta hans räddning hos oss. Nej, men 2-0, men vad gjorde Jesus nu? Nu är han bort sig. Han slängde sig bara baklänges. Alltså, jag orkar inte... Nej, men slicka mitt nogat. Slicka min nogat nu. Bra.
Uffe, spring här. Tja, någon, hur är läget? Jo, det är bra. Gylfi Sigurdsson. Maybe the counter attack is on here. It's easy here for the keeper. And the added time will amount to 3 minutes at least. 3 minutes of time. Bernard. Galloway. Well, this attack has been a menace to it. He's got it away, and that's what you have to do. Bernard. Nej, de vinner med 2-0, så det går inte upp. Så är det inte, så det är lugnt, det är lugnt. Det är inte alls, det är inte alls lugnt. Nej, vi kommer mörda. Ja. Har du Oskar någonting hos dig, Donald? Ja. Ja. AIK 1-0. Va? Sebbe Larsson. Vem är hemmaplan? AIK. Ja, okej. AIK. Ja, AIK måste vi vinna den här matchen om de ska chans. Och vad heter det? Ta SM-guld över där. AIK. Ja, vinner de så är... Ja, säg. Vinner de så är de 1 poäng bakom Djurgården. Förlorar de så är de, wow, då är de 7 poäng bakom. Men det är bra ändå om de spelar lika. Men varför man tittar med det? Folk har inte fått notis att det är live, antar jag. Fan vad Djurgården är bra, hur fan kan de ligga så jävla bra till? De är ju ganska bra lag. De har ju bra försvar. Har de Granen? Danielsson. Men fan är det? No, han har varit helt sjuk i år. Hade de inte haft han hade han typ inte varit i lugg i topp 4. Oj. Ja, Danielsson. Han fick guldkort. Marcus Dan. Han är ju fan 30 år. Ja, man får få ner det bra. Men jag menar Edwards. Nej, inget sådant. Jag var svenna. Ja. Inte... Rasister mot svennar. De är ju fan Jesper Karlström. Augustinsson. Nej, det är fel Augustinsson. AIK har ju ett bättre lag på papper. De köpte in Elionussi från... Nej, det var inte. Jag visste inte att de hade sålt Sundgren. Deras högerback. Han var väl skitbra. Ja, han var så bra. Han sålt och han köpte. Ja, han gick till typ kinesiska ligan, tror jag. Ja. Men köpte de Elionussi från Southampton? Det kan de omöjligt gjort. Nej, men det är, de är tvill... Eller de är bröder, är de. Hans brorsa spelade i Southampton. Mhm. Nej, jag tror han blev såld. Han, min brorsa. Men i alla fall. Ja, Goitom. Alltså Wolves, det går inte alls bra för Wolves den här säsongen. Nej, de kommer inte göra det. Det är ovärt. Det går inte att packa någonting nu ändå. Alltså, har du sett hur dåligt det går för Wolves? Nej. Vad står det? Nej, det står ju 2-1, men alltså, det går inte så här alldeles bra. Så det är hemma från. Ja. Men alltså, Wolves har liksom 0 vinster, 3 lika, 1 förlust. De har 3 poäng på 4. Fast de har haft typ alla topplagen så länge. De har mött United också. Leicester också, United. De kör lika 0-0 mot Leicester, 1-1 mot United, 1-1 mot Burnley på hemmaplan. Oh. Det var inte så bra. Och sen ligger de under mot. Sen de ligger... De ska möta Chelsea. De möter ju bara svåra lag. Ja. Och sen efter 2 matcher efter det är det City. Nej, de har...
Gör det. Jävla bra. Celtic 2-0. Så ja. Mycket bra. Så ja, Celtic. Älskar Celtic. Nej, det är inte värt om man vill gå tillbaka till det sen. Vadå? Men lämna in ikoner för 100 kvart så man inte kan packa någonting. Nej. Det gjorde ju Lucas om ni såg det. Nej. Han blev ju skitlack och lämnade in hela sitt lag. Efter weekend. Just det. Såg jag. Oh. Gud vad jag. Skulle bara sträcka på en lite. En liten. Alltså ska inte du äta någonting, grabben? Viggo. Jag ska äta snart. Vad ska du äta? Bajs. Mat. Anta. Nej, vet vad vi spelar fan med Cutrone. Vi kör med Cutrone. Vi ger Cutrone en chans i startelvan liksom. Men alltså, Viggo, jag gjorde så här realistiskt. Jag köpte in de Wolves har köpt in den här säsongen. Ja, jag har inte gjort det. Jag köpte in. Eller vill... Ja. Vissa kunde jag inte göra, men... Everton jag mötte hade ju fan gjort ganska roliga värvningar. De hade ju fan väl in Marega. Och sen han, vad heter han nu? Och typ Onyekuru och sånt där, kommer inte ihåg. Jag tror han har tagit på FIFA som är helt sjuk. Ja. Han är... Men Svanis... Han hade gjort så här att han hade lagt in alla spelare, typ att David Luiz hade gått till Arsenal, Nicolas Pepe till Arsenal också och sen fortsätta så här på alla lag i Premier League. Ja, jag vet. Sen har han gjort att han hade flyttat upp Aston Villa dem till Premier League. Men jag vet, det där är jätteroligt. Jag funderar också på att göra. Min kusin, han är i Albanien. Jag var där förra året, alltså han hade verkligen... Han har gjort allt, alltså på varje, inte så här verkligen då dåliga ligor, men på varje så här bra liga eller så här. Alla de topp 5 ligorna, typ portugisiska ligan och allt sånt, hade han flyttat och... Så Mattias ska vara ensam med mig i streamen en liten stund. Va? Så Mattias ska vara ensam med mig i streamen en liten stund. Mattias är inte ens här. Fan, jag önskar jag också gjorde det att jag... Tog upp och ner de här, alltså sådana spelare. Eller lag och... Spela ett transfer. Det tar jag. De hade hemmaplan. Green och... Fan, jag borde... Fan, jag borde kanske gjort det, men jag tänkte inte på det. Jag har ju redan börjat mitt Wolves-läge, nu kan jag inte göra det längre. Åh, nej. Alltså, jag orkar... Nej, jag måste spela den här matchen. Nu möter jag Everton igen i FA-cupen på deras hemmaplan. Och de nice. Går det skitbra för. Viggo, jag funderar på nästan börja om det här karriärläget och transfera alla. Jag tycker inte jag gör det, jag orkar inte. Men det blir ändå lite, jag tycker ändå det blir ju roligare. Eller kör du bara ett nytt karriärläge så du har kvar det här? Ja, men jag kommer aldrig spela med det igen. Det var ju roligt, men om jag har ett nytt karriärläge så kommer jag köra på det. Och jag har knappt plats. Min kompis gjorde ett glitch så man kunde ha plats med 8 lag. Karriärlägen. Ja, men det... Jag vet när hans kompis hjälpte han. Jag vet inte. Fan vad kompisar ni verkar ha. Det är jättekonstigt. Men jag skiter i det här karriärlägen så. Spara. Men det är jättetråkigt att du har tagit det till Serie A. Varför? Va? Varför är det tråkigt? Det är ju fan kul. Nej, inte att spela. Du kan inte spela. Jag pallar inte att köra i samma gamla. Fast jag ska inte göra det i den kalla. Jag ska nu. Ja, då ska jag göra det. Nu ska vi se. Redigera lag. Jag ska köra match mot Tottenham. Klubb. Här, klubbövergångar. Och jag möter Tottenham efter den här matchen. Alltså, och rykar inte. Okej, vi börjar med Arsenal då. Jag tror det är så här man gör. Lägg in de bästa spelarna i världen. Varför inte alla spelar? Ja, just det här. Visst. Okej, man ska ju ta de som har lämnat lag också. Typ Rams har ju lämnat. Nu möter vi Tottenham bort.
Jag tänkte säga Mkhitaryan också. Vad är Mkhitaryan? Han är ju med i Arsenal. Ja, men var är han någonstans? Han spelar inte. Han var med, han spelar första matchen. Men han brukar vara på bänken eller så på reserverna. Men han är så gammal, han passar till mitt in i laget. Han är jättedålig. Alltså, det hade så här. I vissa matcher kan han vara bra, men vissa matcher är han helt åt helvete. Man har ju typ bara mål typ så här när han möter storlag typ så här mot Tottenham, då oftast då brukar han göra mål. Huh. Men jag gillar Mkhitaryan var dock helt okej i början när han köpte han. Koscielny började i Bordeaux va? Vänta på. Ja, tror det. Men så mycket behöver inte fixa eller? Du vill bara det vill bara Premier League du ska fixa. Ja, men jag är bitvis. Du är tjock, han måste ta bort ja, jag kom på det. Det är bara jag som är smart. Jag höll på att säga vilken lag av Mustafi gått till, men han är kvar. Ja, han är kvar. Jag kan inte sälja han är ikon. Jag vet. Nacho Monreal, alltså har Nacho Monreal dött? Men han har ju lämnat. Va? Han spelar varenda match, men han har lämnat nu till Real Sociedad. Ja. Spelar han varenda match? Ja, men de har ju ingen Colosina så var ju tvungen. Fick ju inte spela på grund av han det här som hände med han och Özil. Och sen har ju Terren inte varit skadad. Men jag tänker när Bellerin och Terren är tillbaka. Fan vad nice. De är snart tillbaka. Jag tror Colosina spelar idag. Eller så kör de Chambers. Så kör de trebackslinje kanske. De ska köra trebackslinje. Men hallå, Real Sociedad sa ni Montreal har gått till va? Ja. Okej. För 6,5 miljoner tror jag det var. Dennis Suarez, just den nya dränggraven. Är han i Barca nu? Nej, jag får med en transfer. Jag läser snart. Jag ska se. Vilken Totti kommer du försöka gå för 20 om du vill ha den? Jag kommer inte köpa någon Totti tror jag. Om jag inte packar någon. Så här, vad heter det? Inte packa Totti sen, men jag menar. Jag packar någon dyr. Alltså det är så dyrt. Jag vill hellre köpa bättre lag än att köpa en bra spelare typ. Alltså. Vi får se. Vi får se om vilka som blir topp. Hudson och Doyle är rätt namn, så jävla fint. Vart är min höger? Tja. Vänta. Jag såg för Verran. Om han får jag. Han kommer ju inte få. Nej, jag tror inte heller för det jävla vart skit. Van Dijk kommer få. Van Dijk kommer få sen. Mustafi. De är klara. Ja. Det är de fyra som är klara. Jo. Messi, Ronaldo, Van Dijk och Mustafi. Alltså fatta Nicolas Pepe på den FIFA 20 när han spelade i Arsenal, tänk Terni också. Han kommer ju vara sjuk. Han kommer nog vara jävligt dyr i början, men han kommer vara sjuk. Han kommer inte vara 81 tror jag. Ja, säkert. Han kommer nog inte gå upp en där. Han är typ 76 nu tror jag. Vad fan är Habres i sitt vanliga kort? Jag tror inte jag har sett den någon gång. Typ 70. Han är ju 70. Han blev han var ju typ så här, han var ju inte över 80 i alla fall, han var ju någonstans i 70 trakten. Blev han 80 fan, gold rare sen? Fan, det kanske jag sett. Ja, cool. Vilken? Arsenal? AIK? De leder med 1-0. Ja, kom dialekten. Men du... Ja. Han leder med varför gick du inte till O'Learys och kolla? Alltså. Nej, jag vet inte. Men det är vi som röstar och kommer... Ja just det är vi som röstar, men jag tror fortfarande inte... Ja, kanske. Men folk kommer rösta på Mustafi tror jag. Exakt. Han och Phil Jones. Han och Phil Jones. Har Phil Jones fått emot Cisa någon gång? Det är klart han har, han har ju emot det varje år. Han får ju det varje gång. Jo, jag menar, alltså, han har fått Team of the Year, men jag har inte sett att han fått Team of the Season. För ingen, de tänker att de vill inte ge han där, för ingen köper det korten ändå när han finns Team of the Year.
precis. Nu då. Men, alltså. Kommer du ihåg detta? Katsen, det är så kommer du ihåg detta fika, FIFA då. Som jag Lovren in där. Kommer du ihåg detta alltså, FIFA då som jag Lovren in där? Viggo suger på läsa kommentarer. Alltså Viggo, kan du tänka dig att Ronaldos första, Cristiano Ronaldos första kort var 93 rated? Ja. Alltså det är fan sjukt, helt stört. Jag vet inte, jag tror det var såhär typ 89-90. Just det, det var i Suarez, ja, den är Suarez. Var gick han någonstans? Messi kommer vara högst om han står på omslaget. Eller så nej, han är inte fan inte vad det är med huvudet här. Den får vi låta. Men nej, han kommer fortfarande vara högst rated på spelet, tror jag. Ronaldo är legend. Men Messi är... Jag tror Zidane kommer vara så bra på FIFA. Jag tror att Zidane kommer vara helt sjuk. Jag gillar inte han. Alltså helt där, jag tror så är... Jag tror han kommer vara för... Jag tror han kommer vara seg. Jag tror hans långskott kommer vara störda. Varför kan inte Wenger vara Icon? Men han kommer inte ha Forza skills säkert, Zidane. Nej, tror inte jag. Jo. Jag tror det. Tänk om de sätter 3-star skills och sen han typ multiface. Hannes är ju confirmad att han kommer på 55 pace. Vilken Hannes? Rodriguez. Va? Ja, 55, han kommer vara 85 rated. Tror jag. 55 ja. Pace? Ja, 85 rating och 55 pace. Alltså, ja, han har ju varit bra i Bayern, jag fattar inte ens hur. Då är det 55. Vidal kommer ha 67 pace, vet du. Ja, jag vet. Arturo. Jag vet, det är fan helt stört. Inte mänskligt. El Nenni, han är inte kvar. Han gick ju till turkiska ligan, var det va? Lån. Mm. Man kan inte göra lån. Du, inte, du får inte röra lån. Det blir fusk. Hur vet jag vilka som är lån då? Arsenal-spelarna kan vi. Denis Suarez gick ju inte på lån. Han gick ju, eller han var ju på lån till där. Nacho Monreal gick konstant, va? Helt. Ja. Koscielny också. Och Ramsey. Ja, det var alla en sväng. Vad är mer? Liechtenstein, han spelar inte. Jo, ja, han tror jag på. Nej. Aha, vad gick han? Han har inte gått någonstans. Han är free agent. Får jag ta han till free agent då? Jo, är okontraktade spelare, så. Rob Holding, han har gått någonstans, det vet jag. Det har han inte. Va? Du kan ju inget. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Danny Welbeck, han är ju free agent. Nej, han hittar en klubb. Han är ju Watford, men okej. Ja, tänkte väl. Danny Welbeck. Oh, Danny Welbeck. Oh, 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 Danny Welbeck. Gendouzi kvar. Maitland-Niles är kvar. Jenkinson. Han har lämnat. Till? Ja, det vet jag inte. Sluta inte veta. Jag tror att det är en Jenkinson. Nu skrev någon i Discord, jag måste kolla. Man, det är en match mot Tottenham. Bra. Jättedåligt. Jättedåligt. Bra Saliba. Kungen. Hålet. Kungen. Ballet. Håll på den. Fint fast. Hej, straff. Här är straff. Vem ska ta då? Oh, Zlatan. Ja, just det, jag ska kolla vad Jenkins har med. Fuck.
Den lilla killen alltså. Carl Jenkinson, han har gått till Nottingham Forest. Är det lån eller permanent, tror du? Jag vet inte. Men... Jo, permanent tror jag det var. Han skrev en lång text på Insta typ för att tack för de här åren. Då är det. Jo, det måste det. Det är ju championship Nottingham Forest, så att... Där, ja. Vem fan är här? Pleguezuelo. Kungen. Vem mittback är han? Vem fan är han? Fett bra. Han är kung. Han har 95 potential. Det här måste jag söka på. Där. Men, det finns två som heter exakt likadan. De är säkert samma spelare. Som är två. Han spelar i Twente, eller Edvise. Är det permanent? Nej, frågan. Jag älskar Harry Kane när han bommar bollen. Ja, jag menar, ingen bryr sig ändå om honom, så jag kan lika gärna transfera honom dit. Han har ju 95 potential. Låt i och för sig, om han är ung så borde man inte vilja sälja honom. Han har 95 potential. Nej, det tror jag inte. Och han är ung. Släpp har vi en tecken? Saka, han är kvar. Ja, Willock är kvar. Bramall har ingen aning. Medley har ingen aning. Och sen sista sidan här. Och Sel Tutu. Ja, kungen. Högerbacken, eller hur? Ja. Kungen. Och sen en målvakt som heter Iliev. Ja, jag vet, han är kung. Och sen CDM som heter Gilmore. Ja, åh, han är skitbra. 56 rate. Jag rörde inte han. Jag rörde alltså, inte för att han kunde göra med Arsenal. Då var han typ 75 utan att jag hade gjort något med honom. Jävlar, han är sämst i hela Arsenal-laget. Ändå är han bättre än hela United. Jag som inte riktigt så. Fråga alla i världen. Åh oh, nej, nu måste vi gå på de här konsta så här typ Bournemouth för det här skitet. Oh, släten, släten. Oh, släten, släten. Oh, släten, släten. Oh, släten, släten. Du har sett Zlatan gick till, vad heter det? Arsenal. Watford. Arsenal, ja. Watford, United. Arsenal, ja, jag håller med. Jävlar, vad... Hur kan Arsenal bara 75 i anfall? De har ju... Vad är Premier Leagues bästa anfall? Har du transferat P till oss? Nej, jag har inte kommit så långt. Men du gick vidare till Bournemouth. Är du dum i huvud? Just det, jag måste ju transfera spelare dit. Hur fan gör man det? Då gör man... Jävla fett. Fan, då måste jag ju gå till Lille. Kung. Och så måste jag hämta P. Ja. Så måste jag ta han till engelska... laget United. Nej, sådär. Thiago Mendes gick ju, jag kan ta hela lilla och hela lilla laget gick ju typ. Mendes gick ju till. Ja, vad gick han till? Där ska jag kunna Lyon. Lyon. Vad är med? Magna är kvar, han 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 är kvar. Men ja. Leao är inte kvar. Han gick till Milan. Fett, man. Där snar jag kvar. Leao är där. Vem? Leao. Leao, jag vet. Jag tog han till Milan. Vilka gick med till Arsenal? Tierney. Luis Tierney. Ceballos. Ja, ta det lugnt. Ceballos var lån. Saliba. Alltså Ceballos var lån eller? Ja, just det. Saliba. Vad har vi i skotska ligan? Saliba. Ja, men vänta. Saliba, så jag. Är det Det här är Skottland, shit. Oh, Tierney, Tierney. Oh, Tierney, Tierney. Vad är det som är Ceballos? Ja, igen. Inte.
Nej. Jag lämnar den. Men vinn mot Palace för fan. Ja, bra. Här har vi han som gjorde två mål. Eller gjorde Eduardo två mål. Han spelade fram. Och jag Lukas likade min bild på Instagram. Jag har inte någon av er. Nej, orka. Smyga. Saliba sa det. Spelar han i Saint-Étienne? Ja, om han spelar Arsenal egentligen då. Alltså du är ju så fet så det finns inte. Premier League. Vilka fans som är? Sebaid behöver inte jag. En alltså. David Luiz sa jag. David Luiz, ja. Vad står det? 1-0 AIK. Kalmar rött kort, ja. Sebastian Larsson straff alltså. Och hans zag kan vi ta till Real Madrid direkt. Det är inga konstigheter. Tappa inte vad ni gör. Bra. Vi tar 4 nu. Vart ligger vi? Kör. Jag är 94 ratad, kung är jag. Alltså, har ni ens kört spelarkarriär på det här flytet? Ja, lite. Ja, en av mina karriärer försvann. Den jag körde mest på försvann. Jag tycker inte det är så jävla roligt. Det är typ kul att matchen blir tråkigt. Jag tryhardade sönder en karriär. Eller tryhardade jag körde sönder en karriär så försvann man. Då lade jag ner allt. Gary Cahill spelar inte kvar, det vet jag. Han spelar Aston Villa. Spelar Palace. Men alltså, vad gjorde jag nu? Lite. Och vi finner över Chelsea. Barkley spelar kvar. Van Ginkel, jag har ingen aning, bryr mig inte. Hudson-Odoi dog ju. Jävla kränning av Buffon. Vilka mer gick till Arsenal? Saliba, Pepe, David Luiz. Ceballos kan jag inte ta. Vilka mer? Jag har väl alla. Nej, det var ingen mer alls hos Mikael Arsene. Jag tror inte det är någon mer. Då går vi över till Bournemouth. Har du sålt Ramsey? Ja. Han tog bort alla från Arsenal, det vill säga att har gått. Men han var inte till någon först. Eller fett. Var det bara hon gjort Arsenal? Ja. Vi är går vi över till Bournemouth. Det är faktiskt sant, det kommer ta as lång tid. Vi ses om 2 timmar, eller? Nej, men alltså jag blir typ såhär... Nej, alltså, jag får panik. Ja, jag orkar inte. Ska vi köra Sniper Elite då? Slipper allt. Nej. Om jag vinner matchen nu, boys. Fraser spelar kvar, Lärman spelar kvar, Cook spelar kvar, King Akia Wilson, Nathaniel Klein. Gick han tillbaka till livet? Nej, Klein är där. Nej, jo, Klein inte. Cook, Begovic är där, Brooks är där. Jag bryr mig inte om de här lagen. Brighton, alltså egentligen behöver inte gå så jävla tryhard. Det är inte så att... Nej, jag minns när jag gjorde det på ett annat kärlek, men så far borde jag gjort det typ på sommarlovet när jag inte hade något annat att göra. Jag vill inte slösa en hel jävla söndag på att jag ska flytta lag. Burnley sålde en asbra spelare. Nej, det är runt allt. Cardiff, de är nya championship. Belgien vill ha mig. Så först, det blir inget.
Shells. Alltså nej, de är 1-1 med offside idag, tänkte jag. Vilket bismål. Men Kovacic är den här. Men han kanske bara på lån. Kovacic här. Vin mot Everton, jag ber er. Kanté kvar, Aspi, Kepa, Jorginho, Karlsson, Kristian, Är det nej? Någon lyssnar över Everton, bra, där är det. Jag fick skada, så ligger under mig. Crystal Palace, de sålde ju... Ja, får vi rätt också? Nej... Aron... Ja, oh, just det, Batshuayi gick också. Vad är Batshuayi? Nej, han är där. Han är där. Han är där. Han är där. Va? Oh, ja, just det, han är tillbaka till Chelsea. Mjölk, Hargway, Plasako, Gary Cale, Tomkin, Townsend, Wan-Bissaka gick ju till... Jag vet inte. Kouyaté... Nej. Och de ligger utanför, alltså vad händer? Juben Teke, Danslupp i dag. Ja, men det där får vara bra för Crystal. Okej, så lång tid kommer jag faktiskt inte ta. Sen kommer jag ta de stora transferen, typ att Coutinho och Perisic gick till Bayern och sånt skit. Tog jag Everton? Har Coutinho har spelat den? Ja. Gick inte båda på lån också? Mm, jag vet inte. Men alltså varför ska de ha två vänster i mittar? Ja, en Coutinho kanske har Cam. Jo, men ändå. De har ju det tillräckligt bra. Ja, vem har de? Ribéry och Robben gick ut i pension. Ja. Kurt Zuma är ju Chelsea nu, ja. Oh, jävlar, vilket mål. 2-0. Vet du vad vi ligger? Vi ligger sjua. Mm-hmm. Vi har två matcher kvar, vi måste vinna de här matcherna. Vi kan möta dem där bara. Kan vi vinna den här? Gå till det. Snälla, jag ber er. Eller ska man spela matchen? Är Vobi här? Tosun är inte här, eller? Tosun är kvar. Jo, det är han. Walcott är kvar. Schneiderlin är kvar. Tror man ska gå och kolla serie typ två av sen, sen gå och kolla matchen? Nej, skulle bara våga. Fan vad nice det har varit. Nej, jag har inte alls. Du är dött på vägen. När man är trött också, man bara lägga sig i sängen och ligga där och bara... Ja, nu vet. Kan vi inte köra pro clubs? Orkar inte. Jag är fan sugen på det. Vad händer om man kommer femma i Premier League? Sarri är inte kvar, det är en sak som är säker. Vad händer om man kommer femma i Premier League? Jag vet inte, man kan Europa League. Du får kvala för Europa League, tror jag. Europa League. Nej, det är kvala också, tror jag. Nej, sexa kvalar du, femma är du garanterad. Det tror jag inte är på FIFA. Nej. Hallå, vänta. Femma och sexa är du klar för Europa League. Sjua och åtta måste du kvala. Nej. Nej, sjua måste du kvala. Jo. Det är bara att de... Det är bara femma sjua förra året. Eller nej, kanske inte gjorde. Ja. För de är ju med i Europa League. Ja. Men Sarri, han är Fulham. Han är inte kvar i Fulham väl? Han gick väl till typ så här. Turkisk, ja, jag tror han gick till Galatasaray för en batch. Elaine, just det, han har ju nämnt Arsenal, by the way. Ja, jag vet. Men det är bara på lån, så den får man inte göra. Ja, just det. Lån, ja, det har han gjort, men nej, det har jag inte alls gjort. Ja, Sarri, det var Ryssland. Yes. Nej, vadå Ryssland? Turkiet. Jag lägger nya just nu i Premier League. Varför kan jag inte hitta det här, David? Jag lägger bara in Sarri, jag för mig att han gick till Fenerbahce. Men jag drog på mig en skada. Och ett rött kort på en varsin ytterback. Inte Fenerbahce, jag kan ta Galatasaray. Jag
Mitrovic kvar. Kenny Babel är inte kvar. Han gick. Han gick till Besiktas. Det gjorde han, ja. Du skojar. Eller femman får kvar. Kyrle då? Vad sa du att Kyrle var någonstans? Kyrle? Spartak Moskva. Nej, det var ingenting. Det var ingenting. Kyrle. Det var inte du som sa, min bror som sa. Kom jag på. Okej. Vi möter City i sista matchen för säsongen. Om vi vinner den och Palace har vi bättre målskillnad. Finns det Ryssland är inte ens en liga. Vad fan ska jag lägga Schürrle då? Okontraktade spelare för att lägga. Fabrizio, jag vet inte om det är Nordveit. Sessegnon, han gick till Tottenham va? Eller gick inte? På hemmaplan. Gick Sessegnon till Tottenham? Jo. Ja, det var med. Nej, men du kan slicka mig på någon håll om du vill. Okej. Chambers gick tillbaka till Arsenal. Han sög en dag. Ja. Alltså, ska man spela matchen? Eller? Ja, gör det. Men, alltså, Timothy Osomensa är i United. Och även om jag vinner mot City så måste Palace få oavgjort eller förlust. De får inte vinna. Oh, vill spela ändå. Jag ska nog göra det för hur man sitter, men alltså, jag vill se vilka möter. Oh, Hudson-Odoi. Vilka möter Palace? Oh, Palace möter West Ham borta. Just det, Huddersfield ändå jag bryr mig om, det är att Moy gick där. Vad vet du? Jag bryr mig inte om resten. West Ham mot Palace, kan inte West Ham då? Det var bara om han och värvar typ. Det var jag. Leicester, de sålde ju Martin Maguire. Tottenham har värvit alla, bara för Renzi. Förlåt. Ja, det är inte verkligen. Kom, yes, 1-0. Roffe missar straff efter, fan. Bra, Roffe. Roffe, Boffe. De är rätt, tack vare. Roffe, det här är ditt fel. Demiray Gray, gick inte han någonstans? Nej, jag kanske inte var. Vi är 1-1 mot Tottenham. Fan, ska vi vunnit den här? Alltså, vilken säsong är ni inne på? Första. Ja, jag skiter dig här. Va? Det här är sjukt. Arsenal så här det här transferfönstret så har de sålde Koscielny gratis och så värvar de in Marcelo och Eden Hazard. Vad i helvete? Eden Hazard. Det har de råd till, ja. Jag ska kolla mycket om de köpte dem för. Vad stod det? Värdet här. Det är 72 miljoner. 72 miljoner för Hazard och Marcelo. Det gick inte Lovren. 72 för Hazard. Det kan inte vara Eden. Nej, alltså nej. 72 och Marcelo. Marcelo och Hazard. Men jag tror han kostar 72 för Marcelo gick nog gratis. Hazard kan inte kosta 72 miljoner. Jo, Hazard hade säkert ett år kvar på kontrakt och blir han jättebillig. Blir billigare. Men Lovren, alltså gick inte han till Serie A? Nej, han är kvar. Småling gick. Det kanske inte visste. Ja, jo, det visste. Roma. Lån, dock. Ja, just det. Minolé lämnade. Han har de inte tag. Eller han har de inte längre. Vad gick han till? Adrian köpte de in. Adrian. Nej, ingen bryr sig. Vi lägger han i turkiska ligan. Alla går ju till turkiska ligan. Mignolet. Vi ska spela så här istället nu. Roffa ska inte få spela. Möter vi City på hemmaplan. Sista matchen på säsongen. Vi måste vinna. Vi ger dem till typ så här. Mignolet. Vi ger dem till fyra matcher. Så där ställer vi upp. Joe Gomes och Rigi kvar. Alberto Moreno är kvar tyvärr. Möter Burnley här nu. De ligger fan femma. Jag ligger sjua. Vi måste. Åh, oh, jävlar vad högt upp de ligger. Woodburn blev väl utlånad. Det spelar ändå ingen roll.
Vänta, va? Vad fan har vi Harry Wilson? Vi måste vinna mot Burnley, vi ska chansen vad fan 6 med poängen oss. Harry Wilson dött. Okej. Okay. Nästa lag, Manchester City, ja, de har ju köpt och sålt. Eller de har knappt sålt. Ja. Ja, men nu tar vi bara de som har sålt här. Ja. Inga där. Kompani gick till Anderlecht. Yes, vi är 1-0, så jävla viktigt, vi vinner. Fernandes mål i 82, så jävla viktigt. Gött. Man United 9. Jävla Arsenal kastar upp micken nu, de ligger 10. 1-0. Vi är 1-0 mot City, så snyggt. Vårat. Vad står det i AIK? Står det 1-0 eller? Med halvlek. Vad står det i Tottenham? Eller i vad Tottenham säger, Everton? 2-1, halvlek. Till? Everton. Everton. Wolves. De gjorde, det var 3 mål på 10 minuter. Typ. Jo men, precis. Ajax leder med 4-1. Vem gör målen liksom? Det är Ziyech, 2 mål. Och Quinn's Prom. Jag har som tränare. Lukaku gick ju till Inter. Oh, jävlar vilket inlägg. Nej. Vilken äcklig målvakt. Ja. Filma, straff. Men dumma. Herrera gick till PSG. Jag tror vi kan ställa upp med andra truppen kanske. Evi, vad tycker du om den? Nej, inte bra. Tycker det är bra. Offside eller? Inte. Wow. Alright, Van Bissaka. Iron Van Bissaka. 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 Ja, Valencia gick ju till Venezuela, men jag får ju skicka han till Colombia. Det är så nu. Men vi skickar han till. Vilket övrigt ni betalar för vår besök, alltså det är helt sjukt. Ja. Vilka möter det alltså det? Villar det? Inte det derby? Inte det derby? Nej. Vilka har, Villarreal har 2. Det är 2-0 målet igen. Jävlar, om ni inte ni vinner. Jag vet, jag sa det innan. Inte bra. Eller det 2-0. Yes, Roffa är mål på straff. Han visar att jag har mål på straffar. Han bommar straff nyss då, vad du ser ut va? Ja, men då, nu visar han att han kan göra mål på straffar efter det. Kom igen, det händer ingenting. 1-2-0 och 2-0 snabbt. Newcastle, de har sålt. De har de gjort, tror jag. De har köpt i alla fall. Ayoze Perez. Det blir 2-0. Roffy är 2-0 sen också. Vad gick Ayoze Perez till? Everton? Nej. Leicester? Ja, Leicester. Ja. Och nu möter vi Arsenal i FA-cupen igen. Jag måste spela så är så snygg. Sen köpte Newcastle och Linton och Saint-Maximin. Jag vet. Liksom. Saint-Maximin. Han får äta vad han vill. Tja! Håller på att göra hat-trick mot City. Wow. Jag kan få en assist. Var vi Southampton? De har ju knappt gjort någonting, tror jag inte. När jag kommer till att sälja. Eller de sålde ju... Jag ska se vad de sålde Elio Nussi till. Hej, hörde vi? Ja. På min karriär här, Swansea. Du köpte så 15 Royce. Jävlar. Ja, det måste jag ju skriva in här. Ja. Exakt. Jag gjorde 2 straffmål mot mig så att det blev 2-2. Fast det var det nu första året. Precis. Eller nu ser jag inte kvar. Jävlar, det är bara kuppar man. Sådär. 15 gånger tränar vi i FA-kuppar för mig.
Jag går på offline, orkar inte vara live. Ska jag sitta och kolla på något annat? Ja,